Alltså när vi vill studera hur djur beter sig i trafik till exempel, eller använder sig av faunapassager, ekodukter, så använder vi viltkameror för att kunna detektera när och vilka djur är på plats. När man har en digital kamera ute så får man in tusentals bilder. Och vi har ju suttit och manuellt tittat på dem. Men har man AI som kan granska de här bilderna, säg om det är ett grässtrå till exempel som har utlöst att det tas en bild, eller om det verkligen finns ett djur på bilden, eller en människa, eller ett tåg, eller en bil, vad det nu är för man är intresserad av, så tjänar man ju enormt mycket tid. Ja, innan Capture, då fick vi ju kanske mer att göra liksom stickprov. Vi kunde inte hantera den här stora datamängden med tusentals bilder, utan då fick man kanske göra ett stickprov för att utröna vilken effekt en åtgärd hade. Och då kunde inte analysen heller bli så heltäckande. Alltså den kommer ju på flera sätt hjälpa oss. Dels så kommer den dra ner tiden för att hantera bilderna och analysera bilderna. Det är ju liksom det första primära. Men sen får vi också en plattform, en gemensam databas där vi kan dela projekt